Hej och välkomna till Sundhult. Nu är vi glada må ni tro, för nu har Jordbruksverket släppt på restriktionerna för fågelinfluensa så att alla höns kan få komma ut igen. Ja, när jag säger alla, då gäller det ju såklart inte de hönsen som går inne i laggårdar alltid året om. Det är ju väldigt tråkigt att vi fortfarande har den typen av hönshållning kan jag tycka. Men våra höns får i alla fall komma ut. Jag har nu satt upp stängsel här runt tunneln. Det blir en liten mjukstart för dem. Vallarna så är det fortfarande inte så mycket gräs än så länge, så att vi låter dem först komma ut här i en hage runt tunneln och sen så tar vi och flyttar ut dem i äggmobilen om en liten stund bara. Här har det ju växt en hel del gräs så de kommer bli jätteglada över att få picka. Vi kan även dra upp hagen en bit i hästarnas vinterhage här bakom. Vi har ju lite ojämnt här precis utanför tunneln. Så här behöver vi sätta såna här. Jag vet inte riktigt egentligen vad det heter, men vi kallar dem för peggar. Vi sätter ner en sån. Vi har målat dem egentligen de svarta. Vi har målat dem lite gult överst. Så håller det ner stängslet så inte hönsen går under. Vissa höns är väldigt snabba på att lära sig och smita ut annars. Här var vi lite för snåla när vi satte upp nätet. Vi skulle ha låtit det gå längre in här. Nu har de kunnat dra väkten när det bara var några rutor. Det märks att de här hönorna har varit ute tidigare. De vet precis vad det handlar om. Förra året när vi släppte ut flocken, då var det en flock som aldrig hade varit ute. Utan de fick komma in i tunneln direkt när de kom hit till gården. Och då när de kom ut så blev det knappt något hönsläpp, för de vågade sig inte ut i det gröna. Thank you.
har en del nya arrenden för solskyddsfarmarna i år. Och det behöver vi ju stängsla. Det är dels en av våra delägare vars mark vi inte har utnyttjat till solskyddsfarmarna tidigare. Och sen har vi ytterligare grannar som vill att vi ska beta deras hagar med våra djur. Så att vi har jobbat en hel del med stängsel och då tänkte vi passa på att även hålla en stängselkurs. Så är du intresserad av att få veta mer om hur man gör ett riktigt bra, robust stängsel som passar för nöt och häst, så kan du ta och klicka in på länken som finns i beskrivningen här till videon. Och samtidigt få träffa oss här i Sundhult och Solskyddsfarmarna. Den här vintern så har det inte alls varit lika många fall med fågelinfluensa som det var förra vintern. Det har inte varit något fall i en kommersiell flock på hela året faktiskt. Det var en hobbyflock i början på mars som drabbades. Och sen har det varit lite vilda fåglar, men inte särskilt mycket. Det var till och med så att Jordbruksverket och SVA gick ut i media och bad om att folk skulle skicka in döda fåglar, för de trodde nog inte riktigt på att det var så få fall som det var. Men trots detta så har det ju dröjt ända tills nu innan de har släppt på restriktioner. Och det är ju då alltså stora delar av Götaland och Svealand som de här restriktionerna har varit. I Norrland har de inte haft några i år. Och det är i alla fall ett fall framåt kan man säga, att de har gjort på det viset. Förra året så hade de ju restriktioner i hela Sverige ända fram till 1 juni. Trots att det då inte hade varit ett enda sjukdomsfall i Norrland. Och alltså det här är ju problematiskt att man har restriktioner så generellt kan jag tycka. Hönsen mår ju precis som människor väldigt mycket bättre av att vara ute. Och det vet vi ju sedan våran pandemi med covid-pandemin, att det smittar ju väldigt mycket mer inomhus än vad det smittar ute. Får du in smittan, då är det ju en väldigt allvarlig sjukdom, för då får du i princip avliva alla, för det är så otroligt hög dödlighet i fågelinfluensa. När det gäller de här restriktionerna, då har ju hobbyflockarna fått lov att gå ute så länge de har gått i en inhägnad. Nu är det ju så att en inhägnad hindrar ju inte på något sätt vilda fåglar från att flyga in eller skita ner eller så. Så att man kan ju tycka att skulle det vara så väldigt allvarligt, alltså att själva smittoläget har varit så högt, då skulle vi ju haft jättemycket fall bland hobbybesättningarna och även väldigt mycket döda vilda fåglar. Och sen är det ju precis samma som med salmonella, att när det är en liten flock som blir drabbad, då är det ju inte lika allvarligt sett till samhället i stort som om det är en stor flock. Om du får avliva 1,2 miljoner fåglar som det var förra året, då blir det ju en jättekostnad. För det är ju då alltså staten som står för själva avlivningen och saneringen. Och sen kan de då få bidrag för ersättning av själva fåglarna. Men det blir ju en jättekostnad, och det är säkert därför som vi har de här, en av anledningarna till att vi har de här hårda restriktionerna för alla, att man inte vill få de kostnaderna för staten. Och sen är det ju även då att vi kan få exportförbud. Så att för att vi ska kunna exportera ägg till Europa, när vi egentligen inte behöver göra det, för vi producerar lagom mycket ägg för vad som behövs i Sverige. Men nu är det ju så att vi importerar ägg och vi exporterar ägg. Men hade vi låtit bli att exportera eller ta den risken att vi får exportförbud, så hade väldigt många fler fåglar kunnat få gå utomhus och må mycket bättre. Så att jag hoppas att det blir en ändring till kommande år, att även mindre kommersiella flockar kan få gå ute även på vintern. Vi ser ju det att fåglarna, det är svårt att hålla dem sysselsatta när de är inomhus. Även om vi har en stor växthustunnel så är det
lättare att de börjar plocka fjädrar både på sig själva och andra och så. Vilket de inte gör när de går ute. Där. Nu kan hönsen få jobba lite här med gräsmattan i Lillestå. De har lite problem här med junibaggar. Och det tänkte vi att några stycken höns skulle kunna få hjälpa till med. Så vi har kört hit Lilltorpet och satt upp stängslet. Så ligger Spott och vaktar här.